det ska vi inte blunda för. Läget ute i landet är alarmerande. Bristen på ordning, logistik och samordning omfattande. Jag hör det från er nästan dagligen. Mottagandet brister inte på grund av er, utan på grund av att kapaciteten och stödet från staten är otillräckligt. Har du tänkt på var jobben egentligen kommer ifrån? Nej, jobben dimper inte ner från himlen. Och det är inte statliga åtgärder som är lösningen. Faktum är att 4 av 5 jobb växer fram i småföretagen. För om vi verkligen vill ha fler jobb, då måste vi ju underlätta för jobbskaparna att växa. Är du med? Bra, då kör vi. Det innebär att vi ska höja skatten på det som är dåligt, miljöföroreningar, och använda de pengarna för att sänka skatten på det som är bra. Vi behöver mer av det, säga jobbskapande, jobb och företagande. Mat är en stor del av livet. Men varifrån kommer maten som vi äter? I delar av EU får grisar och kor så mycket antibiotika att bakterier som finns hos både människor och djur blir resistenta. Centerpartiet är inte ett parti som pekar med hela handen och talar om vart du ska gå i skolan. Men vi är tydliga med att den skola du väljer, den ska hålla hög kvalitet. Vi tror på människor, vi tror på valfrihet. Ingen ska behöva tvivla på det. Jordnära politik, närodlad politik. En politik som alltid ser att det handlar om människor av kött och blod. En politik som väljer människors möjligheter framför system och myndigheter. Centervänner, det kan aldrig vara naivt att vara medmänsklig. Igår i integrationsdebatten då stod jag här och pratade om hur vi kan ändra systemen så att fler kan försörja sig själva, så att bostäder kan byggas, så att bostäder kan hitta sovplatser, så att konflikter kan minimeras, så att kostnaderna kan minska. Det finns väldigt mycket att ta tag i. Men nu står jag här och jag vädjar. Jag vädjar till er och jag vädjar till alla som lyssnar där ute. Gör inte det här. Snälla, gör inte det här. Splittra inte familjer. Dessa lagförslag, som Lagrådet beskriver som undantagstillståndsliknande och med kraft avstyrker i sin remiss, vilar på en fullkomligt undermålig beredning och borde aldrig lagts fram på riksdagens bord. Och vänner, det är svåra tider nu. Vi prövar som människor. Vi prövas som samhälle och vi prövas som land. Men vi har prövats förut och vi kommer att klara det här.